Då hälsar vi välkommen till en ny vlogg här. Och vi har nu vaknat upp här på denna fantastiska plats i Slovakien. Och det här var ett av de klaraste vattnen vi har badat i hittills. Annars har det faktiskt varit så att ganska många av de här små sjöarna, pölarna som vi har badat i har varit lite grumliga. Men det här var det klart och fint. Och vi har passat på att ta oss ett morgondopp och tvättat oss här. Och vad nu? Jo, klockan är 9 på morgonen och vi är på väg vidare. Slovakien i sig var väl inte ett land som vi tänkte tillbringa så mycket tid i, utan mer vi ska in och se lite grann och vara här, sova en natt. Och sen åker vi vidare mot Ungern. Och nu är det så att Linda har haft kontakt med någon kompis som också är ute och reser, som har varit precis i Ungern. Och jag tror vi kommer möta dem på vägen, för vi ska till Budapest och de ska till Bratislava. Så att då möts vi nog någonstans och se om vi kan träffas och snacka lite med dem. Sen i Ungern får vi väl se då vad vi ska göra där. Min tanke är ju att vi måste dit för att äta langos, eftersom det är Ungerns, eller langos kommer från Ungern då. Så att jag hoppas på det. Så att jag sätter upp. Och vips så var vi i Ungern. Det kom lite hastigt på det här landet. Vi hade inte räknat med att det var redan nu. Men vi har passerat gränsen över. Och här behöver man en sån där vignett då, alltså en typ vägbiljett för att man ska få köra. Och det hade vi inte fixat. Men det, då svänger man bara in på första avfarten, för där kan man ju fixa det. Det går att göra digitalt, så Linda håller på med det här. Och sen så är det fritt fram att köra när man har fått bekräftelse på att det har gått igenom liksom. Alltså, ja. Är vi fordonsklass D1? Motorcyklar, personbilar upp till 3,5 ton totalvikt, upp till 7 sittplatser. Alla motorfordon som inte passar in någon annan kategori, husbilar oavsett totalvikt. Då kostar det 28,90 euro. Jaha. Vad kostar det annars då? 19,90. Jaha. Ja, men vadå, upp till, vi har ju fler än 7 platser. Ja. Ja, då klassar vi inte in på den. Jag har aldrig sett att det står någonting med platser vi har. Nej. Nej, vi ska inte vara här så länge. Vi ska reda ut detta.
här, men det här är brett, det är bara kör. Rakt fram. Kommer den cykeln akta så kan jag komma förbi den också? Ja. Alltså varför de ställt den där mitt i vägen? Eller får då vara den? Den där var lite schysst. Han jobbar liksom åt det andra bolaget. Han har jobbat Volt. Ja, släng cykeln åt helvete. Vad gör du här förresten? Ja, du ska rakt fram och svänga vänster där framme. Men de här kanske vill ha... Tutut. Jag kunde säga väl att det fanns ingen väg. Nej. Ja, jag har till gamla pengar. Ja. Här då? Var det svänga vänster här? Skämtar de här? Ja. No. Alltså, nej, du kan inte svänga. Det är bara 2 meter brett där. Ja, men alltså... jag vill inte köra. Vilken pers. Ja, alltså, det här var nog det värsta jag gjort. Vi har kört genom typ hela Budapest. Fast vi inte skulle. Eller jag vet inte om vi skulle egentligen, nej, men vi hamnade där i alla fall. Och jag har kört, och jag har kört. Vi är alldeles för stor bil för att vara inne i stan. Men jag har kört i alla fall. Och sen så, när man tänkte att nu kan det inte bli värre. Nej, då kom vi in på en gata där jag knappt kunde liksom få plats på bredden. Och folk är överallt, och det stod sin sån här Volt-cyklar. Och Fodora-cyklar, huller om buller, människor överallt. Nu har jag fick parkerat med det här åbäket. Nu tänker jag inte köra en meter till. Nej, jag tar över sen. Mm. Men först... Och så kommer jag vara nervös istället, så det är kanske lika bra att jag kör i och för sig. Jag är lite svettig, känner jag. Men vi ska se om vi hittar Langos. Och det verkar inte vara det lättaste att hitta. De ligger inte i varje gathörn som man tror. Men jag var lite sugen på att låna en sån här, eller hyra kanske heter, en sån här cykel, ni vet. Och bara... gör det du. Ja, jag tyckte det hade varit lite spännande. Mm. Du är nervös för det? Ja. Va? Ja. Varför? Det känns farligt. Nej. Jo, det känns superfarligt. Nej, det blir coolt. Okej. Okay, ja, barnen har inte en lekplats i alla fall, så jag vet inte vad planen är riktigt. Nej. Vi ska se vad vi hittar på. Nu står vi still i alla fall så jag kan andas en sväng. Och här står vi och funderar på hur den här fantastiska maskinen fungerar. För det är ju deras parkeringsautomat, men den tar inte kort. Man kan betala med mobilen om man har något av deras grejer som man inte kan använda sig av om man är ifrån ett annat land. Och nu ringer det här också någon. Vad spännande. Det är... oj. Moa Friland. Vi skulle behöva ta ut pengar och då kostar det 600 forint per timme, tror jag. Och så ska man använda mynt. Och så när man tar ut pengar, då tar man ut liksom, alltså, typ så här 30 000 forint eller något. Och så behöver jag växla ner på mynt. Så nu ska vi se om jag kan lösa det på ett eller annat sätt här i närheten. Det var ju inte det lättaste detta. Jag har tagit ut pengar. Men att få dem växlade till mindre valörer, det var inte så lätt. För när jag gick in hos två olika så ville de inte växla. Sen började jag på affären och handla. Och hon förstod inte engelska, så jag skulle gärna behöva lite småpengar tillbaka. Men hon skakade på huvudet, så jag förstår engelska. Nej. Men jag har några mynt i fickan nu, så ska vi testa att betala den här parkeringen i alla fall. Ja. Ja, jag såg ingen lastbil där borta, jag tänker att vi gör det ganska snabbt. Ja, det gör jag vi. Jag vet inte hur det är. Alltså, ja, men det är läge nu då. Ja, här kan det där vara Langos med utan saker, med crème fraîche och ost, skinka, crème fraîche och ost. Ja. Så är vi alla sugna på. Vi frågar om barn vill sugna på Langos. Eller pannkaka. Eller pannkaka.
Får vi ta egen dricka? Vill du ha pannkaka istället? Ja, pannkaka. Men... Vi kör takeaway på det här, tror jag. Det ser ut som det. Precis som i Tjeckien så kör vi en liten takeaway på detta. Okej. Vi tar med oss det till bilen, tror jag. Ja, det är med oss litet här. Men vi beställer några saker. Då ska vi se hur de gör det här. Nu ska vi lära oss detta. Ja, det är lite. Ja, då står vi här och trycker i oss våra langos nu då. Och vi har gått tillbaka till bilen och ska åka, eller så vi sätter oss här och äter. Det är en park här precis bredvid, men det kändes inte så himla trevligt att vara i den. Det var mycket skumt folk där, alkoholiserade, ute, de som sover ute. Och, ja, jag vet inte, det kändes inte helt okej, det luktade lite kiss och så. Ja, för då promotar den här stan lite extra. Men vi har i alla fall fått tag på Budapests godaste langos, om man får tro recensionerna. Och jag tycker den var jättegod, jag håller på att precis provsmaka lite grann här. Och just den här varianten, den har jag aldrig ätit förut eller sett i Sverige någon gång. Men den här kallade de för Budapest. Och den har ju ett på, vad är det på den då? Ost, salami, bacon, paprika, skinka. Alltså det är en sån med extra allt liksom. En sån här med extra allt, vad kostade den för? I svenska, typ 60 kronor. 60 kronor. Ja, det är okej va? För på festival skulle den här ha kostat typ 130 i Sverige. Så att här kan man ju passa på att trycka langos. Barnen för övrigt, de valde pannkaka istället. Där är en med choklad. Och Birka den med Nutella och sen fanns det med lite andra grejer. Då fick man två rejält stora pannkakor med fyllning för... Vad var det de kostade? Typ 25, 30 kronor någonting? 25. Alltså något sånt. Ja. Leka. Ni har lekt lekplatsen här va? Inte här nu, för nu ska vi faktiskt bara äta och åka vidare, tror jag. Vi står lite knöligt till mitt inne i stan här. Jag har ingen aning vart det är. Nej, men vi ska se om vi tar oss härifrån. Nu var ju frågan om jag ska köra eller om jag ska åka med dig. När Linda funderar på det, då brukar hon göra så här, att hon sätter sig och åker och så somnar hon. För då behöver hon inte vara med på det här eländiga, att, när det är lite trixigt liksom. Då säger jag god morgon till allihopa här. Det är lördag och vi befinner oss i Ungern. Vi befinner oss vid en sjö som säkert har ett namn. Linda, vad heter sjön? Oj. Jag är jättedålig på ungerska, så jag har lite dåligt. Hon har inte läst på ungerska, nej. Okej, men det är jättefin sjö och det verkar vara en någon slags semesterresort sjö. Det måste vara hit ungrarna. Ja. Besök av en hund. Ja, det var en kontrollerad hund. Det var så att säga, inte en lös. Ja, men inte en vild lös sån. Utan en kontrollerad. Jag tänker att det är hit ungrarna åker för att semestra. Ja. Det känns lite så, alltså stämningen här nere. Ja, det gjorde det. Det var en lite så här partystämning här. Lite som Alanya men i Turkiet. Ja, det lät som så att de också spelade musik. Och det var liksom barer öppna och restauranger och sådär. Ja, exakt. Så det var ju här. Jag tror att det här är deras ställe.
Vi åker inte utomlands men vi åker hit. Ja, lite grann så kändes det faktiskt. Så att vattnet är jättefint. Vi ska gå och kolla på det snart. Det är grönt. Alltså det är, ja, då diskuterar inte vi. Inte grönt av algblomning. Nej. Utan fint. Kristallklart och grön. Så ser det ut faktiskt. Så att ja, det här blir nog bra. Vi körde ju från Budapest igår. Och I spöregn, alltså då var det jättetråkigt väder. Och vi tappade lite grann så här, man tappar gnistan lite när det är så regnigt. Ja, men lite så, antingen tänker man, nu åker vi hem. Ja. Eller så tänker man, nej, det är lika skitväder hemma. Ja. Så att då tänker man, nej, åker vi långt, vi åker bort från det här vädret. Vart är det bra väder? Ja. Är det bra väder på Sicilien? Är det 100 min så kör vi det. Ja, men det gjorde vi inte, utan vi körde... Ja, vi kan inte åka med den. Alltså inte ens 10 mil tror jag. Nej, jag tror inte det var. Nej, utan mindre än 10 mil tror jag det var hit. 6-7 kanske. Och så kollade vi ut på Park for Night, om ni går att parkera någonstans. Så kommer det upp en massa prickar så här, runt den här, på nederkanten av den här sjön. Mm. Och så åkte vi in och kollade och här hittade vi en parkering. Och så funderar man ju om man får parkera eller stå så här över natten. Men man får egentligen inte det om man läser. Alltså, nej, inte precis. Jag tror det här är lite luddig lagstiftning, eller vad man ska säga. Yes. Man får inte frikampa, men och som i de allra flesta länder så får man ju stå på alltså om man har tillåtelse på annans mark, eller vad man ska säga. Ja, och sen så får man ju, du får ju parkera. Ja. Men inte kampa. Inte sova egentligen. Och inte dra ut grejer. Alltså vad är det man får och inte får egentligen? Ja. Men vi gjorde ju så här att vi sängde in. Här så såg vi att det är i alla fall en eller två, tre andra på den här parkeringen som ska uppenbarligen sova här. Mm. Så vi valde att också göra det. Vi kollade campingar här i närheten, men alltså vi var in på en camping och frågade vad de skulle ha. Mm. Om vi ville stå med våran bil, vi kom, vad var klockan? Halv nio. Om vi ville stå med våran bil över natten bara där inne. Vi behöver ingen el, ingenting, vi bara stå där inne. Då ville de ha 660 svenska kronor för att stå med bilen där inne utan service. Och då hade vi inte ens sagt till om hur många vi var. För jag tror att de skulle lägga på plus för varje person. Ja, det brukar de göra. Ja. Så vi bara, nej. Nej, det kändes lite, alltså eftersom vi bara skulle stå där över natten så bara, va? Nej, men det var ju... Nej, vi ska ju åka vidare. Vi kan ju stå i Ullared 3 nätter för det priset. Ja, då sparar vi det istället. Ja, så tar vi de pengarna där. Nej, men så det kändes ju lite overkill eftersom vi inte behöver någon service av dem heller. Vi behöver ju inte deras el eller, vad heter det, vatten eller dusch. Eller, alltså vi behöver inte det. Ja, nej, så vi ska inte säga att man får stå och frikampa ungen, för det får man egentligen kanske inte, men nej, man kan. Men och många gör det. Många gör det ju uppenbarligen, precis som i Slovakien där det... Där fick man inte heller stå. Nej, men där stod... Man får inte frikampa i Slovakien, men så går man till den här sjön, då såg det liksom 20 husvagnar, husbilar, tält. Ja, och då vet man inte vem äger den här marken och varför är det så tillåtet där. Ingen aning. Nej. Och vissa husbilar och husvagnar har liksom stått där säkert i veckor. Ja, men det man såg det, där är liksom vuxit runt dem. Ja. Alltså, eller vad man ska säga. Man ser ju när de har sjunkit till sig. Det ser ut som att de bodde att de hade en säsongsplats på en camping. Exakt. Så att, ja, det är lite diffust det här kring hur man får göra och inte göra. Men ja, nu får ni tycka vad ni vill, om vi är värsta lagbrytarna eller om vi är dumdristiga eller vad vi nu kan vara. Men vi tänkte också så här att vi har inte dragit ut en enda grej, utan vi står ju bara parkerade. Och kommer någon polisman så kan vi bara, okej, vi ber om ursäkt och så åker vi. Ja, vi var liksom beredd. Ja. Vi hade plockat undan allt vi kunde. Ja. Ja, bara det var, kunna gå ur bilen och precis, åka. Det var egentligen bara att sätta barnen på plats och åka då. Så, ja. Så i alla fall. Men nu, idag, ska vi nyttja solen på förmiddagen. För det ser ut att bli sämre väder på eftermiddagen. Mm, och då ska vi köra. Yes, så vi börjar med frukost. Okej,
Okej, det kanske inte var så himla kristallklart som jag höll på att utlova där nere i det här vattnet. Men det hade också blåst, eller det blåser nu också som ni ser. Vilket gör att det har grumlats upp ganska bra nere i den här sjön. Men vattnet är varmt och det var väldigt härligt där, även om det blåste nu då. Barnen kunde ju leka med vågorna och sådär. Vi har gjort av med, inte vet jag, 1,5 timme. Kanske där nere, och nu räcker det tror jag för idag, eller för nu. Det är läge för lunch, alltså som jag pratade om förut också, så handlar väldigt mycket om att man behöver äta och äta och äta. Så att nu ska vi ta och göra någon form av tacos här av lite grejer vi har, och så tar vi och käkar och sen åker vi vidare, för att vädret ska bli sämre och då kan vi passa på att köra under tiden. Vart vi ska åka, det är väldigt, väldigt oklart än. Har du någon? Jag tänkte så här. Ja. Nu äter vi. Mätta och glada. Stoppar in oss i bilen och så kör vi fort som bara den till värmen i Italien. Och värmen är i Italien, eller? Ja, det är det enda stället jag kan hitta värme. Nu menar inte jag värmen som är 48 grader, utan en vettig värme. Värmen som är, liksom, 30 plus. 30 grader ungefär. Ja. Och den är lite söder om Garda i Italien. Okej, okay. Ja, och dit har vi hur långt? Ganska jättelångt. Okej. Men det är åt det hållet vi ska ju ändå, ja, så att vi kan ju börja sikta mot ganska rakt på, liksom. Sabbiatore, eller vad heter det? Sabbiatore, ja, där, alltså dit vi var i fjol. Ja, vi så börjar man kusten. Liksom, ja, jag tror där. Att vi kör, för då kommer vi också kunna se Venedig, ja. Om vi åker den vägen. Mm. Eller hur? Och där har ju bara Nils och jag varit tidigare. Vi fick inte föra med. Nej, vi hade ingen cykel. Nej, ni hade ingen cykel. Ja, nej, men vi kunde inte lämna husvagnen, så att ni cyklade ju dit. Mm. Men ja. Jag tänker mig att vi liksom kör ganska rakt på där, ja, så får vi se sen. Vi siktar mot det och så får vi se hur det blir. Hur långt vi kommer. Jag får ge min pengar. Ja, du ska få välja för dina pengar. Det är inte någon. Nej, hur mycket pengar har du då? Får jag se? Kolla, får visa den. Hur mycket är det då? 1,000? Ja, varför har du fått den då? Ska jag berätta? Nils tappade ju en tand häromdagen och det var när vi var i Tjeckien. Men han la ju den i ett glas vatten här i Ungern och så att tandfen var det här. Och då fick man 1,000 forint av tandfen i Ungern. Alltså vilken fantastisk tandfe. Alltså tänk att få 1,000 för en tand. Det låter himla mycket. Och så översätter man det ungefär till svenska pengar så är det typ 30 kronor. Men Nils är nöjd. En 1,000-lapp vet ni, han har shoppat för. Då ska vi se, vad kostar en sån där då? Den kostar 299 forint. Då kan man köpa en, det räcker ju de pengarna till 3 såna om man bara... Jag vill inte. Nej, du vill inte. Jag har inte pengar. Va? Ja, jag har pengar. Och Linda är ju ganska nöjd. Jag vill skaffa mig till Tesco-medlemskap. Jajamän. Jag fick hjälp för att det var en kille som jobbade här. Vi har försökt i flera butiker och ingen kan hjälpa till. Ingen kan svenska. Ja. Nej, engelska menar jag. Men han kunde engelska och kunde hjälpa mig och fejkade en adress åt oss. Ja, det var bra. Så nu har du ett Tesco-medlemskap. Ja. Vilket gör att man kan handla mycket typ till halva priset eller 33%. Man säger, det är ju klubbdeals på allt här. Ursäkta? Såg du melon? Wow, vi kan kolla på det också. Då var det färdighandlat här nu då och det hela kalaset gick loss på 30. Ja, fast det gick bara på 30 eller något sånt när du hade dragit kortet, va? Var det så? Jag tror det har varit 4,000 för inte rabatt. Jaha.
Ja, det såg jag inte. Jag tror alltså, det är något sånt. Ja. Att vi inte skaffade det här tidigare. För ni kommer ihåg de där flingorna vi köpte i Slovenien. I Slovakien. De kostade 20 kronor där. Här kostar de 30 kronor. Ja. Så Ungern är mycket dyrare än Slovakien. Ja. Vi borde ha handlat mer där. Precis. Och skaffat kortet. Bunkra i Slovakien, det är tipset. Ja. Nu är ju ändå Ungern billigare än Sverige, så det är väl inte, det är inte dyrt för oss att handla egentligen. Men, men i förhållande till Slovakien så är det dyrare. Exakt. Ja, men det var ju skitbra. Ja, det var det. Undan det funkar i alla länder nu. Ja, hoppas det. Eller vi bara får testa det i något annat land. Ja, åker bara till Slovakien. Ja, ja, vi gör det. Ja. För övrigt så, vad? Nu drar vi vidare. Ja, vi ska kolla bara på. Ja. Klockan är 3 och det är dags för mellis. Vi har stannat någonstans efter vägen, vet ej vart. Det var läge i alla fall. Sked till sylten från IKEA. När man lägger sig i Sverige, då har man, köper man sån där drottningssylt från IKEA. Your voice is like an arrow that pierces me through the heart. And your touch is like fire that will burn my skin. I wish that I could say. Då har klockan blivit typ 21:30 kanske på kvällen. Och vi har stannat på en ställplats faktiskt här i Slovenien. Vi valde att inte chansa och stå, ja, ni vet, frikampa vart man vill eftersom det egentligen inte är tillåtet. Även om jättemånga gör det så valde vi faktiskt i natt att betala och stå på en ställplats. Vi har betalat 10 euro för att stå på den här ställplatsen och då kan man fylla vatten och, jo, det ingick el också, nu behöver inte vi det, men det ingick i priset så sitter det ändå att det var okej med ungefär 120 svenska kronor för en natt. Och så känns det ju ganska säkert när man står så här. Så vi står, vad är vi nu? 6 stycken husbilar, vans, som står på den här lilla parkeringen här. Vägen hit var dock ganska spännande för det spöregnade verkligen på vägen hit. Så att vi såg knappt vägen till slut. Det avtog lite grann när vi började närma oss och det kändes ju skönt. Vi körde hit, parkerade utanför bommen och vi skulle gå och betala för oss. Och när vi står där och ska betala så kommer det världens smäll. Alltså vi trodde att det slog ner någonstans. Men vad vi har hört så har det inte slagit ner. Men ja, världens smäll. Och det är verkligen vräkt ner igen. Så vi blev stående en stund och vänta innan vi kunde fortsätta tillbaka till bilen igen. Men ja, vi har backat in. Vi har gjort oss hemmastadda. Vi har tillbringat hela familjen in i bilen. I ganska många timmar, nej kanske inte många timmar men 2 kanske, innan barnen gick och la sig. Och det funkade också även om man får inte röra sig så mycket utan de har kollat igen telefon och ja, tagit lugnt sådär. Och så har vi nattat dem. Och nu ska vi egentligen bara säga tack för att ni har tittat på den här vloggen. Vi har ätit lite kvällsfika, ska vi göra faktiskt nu. Och annars har vi egentligen bara tagit det lugnt. Så tack för att ni har tittat och häng med oss. Nu drar vi imorgon tror jag blir över till Italien.